Då får vi köra ett sånt socialt distanserat intro. Ja. I årets roadmovie ska jag golfa mig från uppväxtorten till hemmaklubben. Och jag kommer att träffa härliga människor. Såklart, det säkert också. Exakt, direkt 18 mål, 18 matcher. Se magiska platser. Och spela massa golf. Har du skit? Det är svänga så skönt. Selfie. Jäkla mäktigt alltså, Erik. Här är Wu-Tangos. Nej, snedstuts. Kom igen. Ja, kick. Den är på grön. Sitt. Nej, den är på grön. Det här är omvägen hem. Ah, det kan vara bra faktiskt. Den är bra.